Tjena! Nu är det dags för ett nytt avsnitt igen. Ni har fått vänta lite på det här, men det har att göra med att vi har haft så förbannat jävla mycket att göra. Jag har varit så stressad över det här. Jag har bara köttat på och försökt komma i fas med min tidsplan, om man säger som så. Som ni ser så har det hänt en jävla massa mera här nu sen sist. Och vi har fått på plats lite mera grejer. Så vi kommer att snacka idag om allt som ni inte såg förra gången då. Och det har kommit dit billigt intercooler. Vi kommer att visa lite när vi är väg till Andersström när han fräser gavlarna. Vi kommer att snacka lite om titan. Vi har fått titan, downpipe, wastegate-rör, luftfilterrör, tryckrör. Så att det sitter på plats också. Det är jag jävligt glad över att titangrejerna kom till slut så att vi fick börja bygga ihop det. Det är inte helt svetsat allting nu, men för det viktigaste var egentligen att jag kunde få punkta upp allting. För alla fästen som sitter fast på chassit så var prio 1 just nu. För bara om några dagar så ska den här bilen plockas isär helt och hållet och chassit ska iväg på pulverlackning. Så det är ungefär där vi står nu. Det är därför vi kör en recap på allt det här, för senare ikväll eller imorgon så kommer allting vara bortplockat. Och då skulle inte ni kunna få se det här förrän när allting är målat och på plats för sista gången. Så ja, då är det. Vi kan börja prata lite om fronten. Så har vi plastat faktiskt en hel del på. Den är inte helt klar. Det ska plastas lite mer på sidorna här. Det vi har gjort är att vi har förlängt den här läppen som går upp mot rutan. För den hade lite tokig vinkel från början. Det var liksom, den gick rakt emot lite och inte upp tillräckligt långt tyckte jag. Så vi har plastat på en ungefär 40 mm här då. Tobbe Johansson från Avesta också här från stan då. Så han har Brovallen Design. Haft STCC-team i hur jävla många år som helst och nu kör de någon form av Toyota Cup-bilar. Hygglig kille och gammal vän till Beckis också. Så han har varit med och plastat här så vi har förlängt på huven. Kaching! Ny order. Ja, skitsamma. Så vi har plastat på och förlängt här även också mot skopet så det blir en liten radie upp däremot. Simon har filmat och schyssta filmklipp som ni får se det. Trädet som sitter och håller ihop allting och som frontfästena sitter på, det är pulverlackat och bondat med epoxylim ner mot fronten och sen har vi plastat med kolfiber runt omkring det då. Så det sitter på plats nu och alla fästen, allting är helt klart. Både för dimljusen har jag fick dit också. Det var original liknande, alltså eftermarknads dimljus och med LED. Så det är klart nu. Det ska som sagt plastas lite till, men det här är också ganska bråttom för när chassi är pulverlackat sen, då ska karossen på igen och då så ska egentligen allting passas in för en sista gång och sen ska den iväg på lack hela bilen. Och det är också bara någon vecka bort. Det ska liksom knytas ihop på sig jävligt fort nu. Nu ska vi plasta lite på fronten här. Jag slipar bort typ 70 mm längst upp mot rutan. Tejpa på en aluminiumfolie på undersidan. Så vi ska plasta på och förlänga en bit så att vi får perfekt vinkel för fronten, att den följer rutan så att säga. Så den får en längre anläggningsyta istället för en vass kant som går in emot och skaver. Så ja, så här blir det. Nu har vi tejpat på ett lager till med aluminiumtejp på själva rutan och som överlappar den korta biten som vi tejpar från undersidan. Och undersidan var ju för att det inte skulle rinna ner massa skit på insidan när vi håller på och plastar. Så på det här så ska det på ett lager med vax nu så att det släpper fint när man har plastat sen. Det ska väl torka i några timmar och sen kan man börja punda som Tobbe säger. Utsidan klar i alla fall. Vi la på 4 eller om det var 5 lager, 4 lager tror jag från utsidan nu då, så har vi sån här duk på så att det blir lite schysstare yta sen när man river bort den. Så det får torka till imorgon och sen ta bort den och sen ska vi lägga en matta från insidan också som går in på det gamla så att säga. Och jag vill lika där och sätter sån duk också så blir den slät och fin på insidan. Men ja, det där är tanken i alla fall. Så nu, man ser ju ungefär, där har ju den gamla kanten varit så vi ska väl upp. Ska kapas bort nästan allt, men det är väl typ 20 mm högre upp jag vill ha den. Ja, nu kommer den ju liksom att ligga helt perfekt vinkel mot rutan också så kan man ha typ en sån här bit med skumgummi på insidan bara som rutan ligger emot. Så får det bli. Det blir nog skitbra. Här uppe sen så kommer det lika på de här sidorna. Där kommer jag bara lämna kvar en liten radie bara.
Så att jag får lite mera stöd mot rutan, att det inte är en vass kant liksom. Mycket krångel för lite fix, men det blir nog jävligt schysst när det blir klart. Den här var en liten teaser i förra avsnittet om ni såg på slutet där att vi ska ha lite billet intercooler. Ja, det var något litet filmklipp med där. Men i alla fall, nu är den helt på plats, färdig med alla fästen, helsvetsad och klar. Och som ni ser så är det ju då övre underdelen, tankarna så att säga, de är i billigt fräst aluminium då som Andersson har fräst. Jag har ritat upp dem då med all jävla ritglädje jag orkar, som man kallar det för. Så att det är därför det är lite roliga mönster och grejer. Nej, det har varit för jävligt trevligt där. Den sitter ju fast i kylaren som också är färdigt monterad nu. Och då är det sådana där svetsmuttrar som jag hade bak på tanken som vi pratade om i förra videon. Sitter inne i kylaren här då. Så det är 2 stycken per sida. Men då tänker ni, ja för fan ska du ha den där tunga prylen och hänga i kylaren bara, då kommer det gå åt helvete. Så här under, intercoolern så har jag gjort 2 stycken plåtar som halvmånar med ett gummilägg. Så hela det här paketet så vilar nere på de 2 plåtarna så att det blir en avlastning. Så det vart nog faktiskt jävligt bra. Allting lutar lite bakåt också för att vi inte hade hur mycket plats som helst. Huven ligger ju typ precis här nu. Jag ritar upp lite fräna intercoolergavlar till Kribbes Camaro här då. Det blir billigt frästa. Det är ett Vibrant cellpaket som jag har gjort liknande förut också, men så här blir det i alla fall. Lite roliga, de här ribborna som är uppe på här, det är vad Andersson brukar kalla för ritglädje. Och jag gillar ritglädje, det är fan det bästa som finns. Han har fräst klart en gavel nu, men han vet att jag är så förbannat jävla picky, så han ska komma hit och kolla med den om det skulle behöva göras några små justeringar eller om man ska ta av någon 10-del till. Så jag kör nästan nu och får se hur den blir då, så annars får jag ta en annan körning och skaffa en annan verktyg. Och vad den var. Men det här då, det är ju om du ska ta typ en 10 till och bara... Ja, jag får försöka lösa det. Vart det bra med, eller krångligt med insidan här? Ja, det är lite här de är så djupt. Det var det jag tänkte att jag kommer ner här, här får jag ju frigång när jag kommer ner här, men här är det ju långt, ja. Har jag lagt den så, då har jag ju fått frigång där också med verktyget. Ja, precis. Håll upp den där lite i solen nu så det blinkar ordentligt. Nej, du får ju vinkla den. Jag tror maskin går för fullt i Nordanö, så vi sticker dit och kikar lite på när Andersson fräser gavlarna, så får vi se lite live action också. Nu är vi hos Andreas Andersson då, North Island Engineering. Så håller på att fräsa våra intercoolergavlar till Kribbes Camaro nu då. Ungefär så där kommer de att se ut när de är klara. De håller på att köra sista tempo nu på ovansidan och själva finkörningen. Så, ja. Ritglädje. Jaha. Tänker man på en Marita så då går det bra. Ja.
stekt ihop intercoolergavlarna med cellpaketet. Satt dit den för att kolla lite ungefär vilken vinkel den kommer att bli. För den kommer måste luta lite grann bakåt, för det finns inte hur mycket plats som helst från ramen och upp till fronten så att säga. Så det kommer bli lutat bakåt lite grann och sen kommer kylaren att bli bakom det här sen. Men jag kommer att vänta med att bygga någon fästen för allt det här, för jag har ritat upp en fläktkåpa till kylaren då, så vi har de här 2 11-tums spalfläktarna som kommer att sitta där på då. Så jag ritar upp en plåt som Lundström ska få skära ut, så ska jag bocka till färdigt så det passar då med hål och för att bulta fast. De där är först så man vet hur mycket det bygger bakåt sen då, hur långt fram intercoolern kommer måste hamna. Så jag punktar dit vattenpumpen då. Så blir det AN16 slangar då, så fimpa av anslutningarna på kylaren här också, så jag ska fixa till det och sätta dit AN-anslutningar istället. Ja, det är väl det som är på gång näst här då. Det blir lite halvtufft det här tror jag när det blir klart. Speciellt när du får bildet, gavlarna liksom, det blir längst fram på hela installationen. Fläktkåpa även kommer på plats här. Den kommer också visa lite när jag bockar och grejer och donar och hur vi gör dem. Inga konstigheter egentligen. 2 stycken riktigt kraftfulla spalfläktar ska förhoppningsvis kunna suga igenom mindre småbarn genom både intercooler och kylar. I'm in danger! Nej men alltså jag vet att de här jävlarna, det är bra flås i dem. Ja, så här går det till i alla fall när jag ritar upp någonting. Här är ju fläktkåpan som jag bara skissar upp på ett block och tagit lite mått. Vilken höjd och bredd och allting då. Så sen ritar jag upp det i Inventor så att man får med alla bockradier och allting. Och när jag är klar sen med den här så då kan jag göra den till flat pattern då. Så då får man en utsträckt på hur plåten ser ut som man ska skära ut då. Så då är det bara att skicka iväg den ytan i en fil då till Lundström, så skär han ut den. Sen är det bara för mig att kolla alla mått var det ska bockas, och ja, bockar man ihop den så det blir som en låda sen då. Allt i ett stycke. Nu när de var iväg och käka på lunchen så svängde de in via Lundström på vägen hem. Nu är det utskuret och klart. Jag har även fått de här plåtarna som är för tändspolarna. Den där plåten som ska hamna här var tanken i alla fall, om den får plats sen, det får vi se. Men blir i alla fall på det burröret där nere då. Det är väl bra. Snabb service. Så nu ska jag bara bocka den här fläktkåpan på alla kanter då, så att den går att bulta fast på kylaren. Nu sitter kylaren på plats med fläktkåpan som jag bockar ihop. Precis som jag tänkt mig. Liten glipa här för att ha en liten tätningslist så den tätar emot kanten på kylaren då. Sitter med M4 skruvar då, 3 stycken. Satt den här fläkten på den här sidan längre ner och den där högre upp för att vi ska ha vattenpumpen ska sitta på den sidan, för annars hade det blivit trångt om den fläkten hade suttit längre ner så att säga. Den här vinkeln kommer det måste bli för att gå fritt för huven eller fronten. Och ja, fram på det här sen då så kommer intercoolerpaketet, så den ska ställas ner där då. Och ja, jag kan hänga dit den lite snabbt så får ni se hur det är tänkt med tryckrörarna och den biten sen. Så här blir det att se ut. Rätt mustigt paket måste jag säga. Jävla läckert med billigt frästa gavlarna. Riktigt nöjd faktiskt. Men som ni ser här nu då, så tryckrörarna kommer ju gå runt kylaren, är det tänkt då. Så här. Och sen där och upp till insug helt enkelt. Och de nedre här så kommer att gå ut. Sen kommer de att gå rakt här under röret och upp till en böj där då, och så upp till turbon. Det blir lite annorlunda på andra sidan eftersom det inte är mirror, alltså spegelvända turbos. Men så är planen. Äntligen! Titanböjsjävlarna. Fy fan vad nice. Nu ska jag visa er varför vi ska ha titanböjar till avgasrörarna. Det skiljer ju lite i radien såklart då. Det är ju nice att den här är kortare. Det här är det alternativet vi hade kört med om det inte hade blivit titanavgasrör på Kribbes. Båda det är 114,3, alltså 4,5 tum i diameter de här böjarna. Ska jag slå på vågen. Så. Här har vi 1284, 1,3 kilo ungefär. Titanböjen, alltså den väger fan ingenting. 333. Alltså vi sparar nästan 1 kilo på en böj. Och det kommer att bli typ 3 stycken böjar per sida bara på avgasrörarna. Så runda svängar,
5-6 kilo kommer vi spara bara på att ha titanböjarna. That's why. Här då var det lite snack också förut, men det vart i alla fall våra PPF-klämmor direkt på intercoolern. Sen böj vidare då. Så det här är titan. Så tryckrör härifrån och upp hit så blev det titan. Så det är med matchande flänsar då som passar ihop med våra klämmor. Och det är sådana O-ringstätade som är lite flexibla. Varför det inte vart titan hela vägen hit upp då mot spjället är för att jag skulle haft den här delningen oavsett. Men jag saknar dumpventilflänsarna i titan fortfarande. Så jag vågar inte vänta på att jag inte skulle få dem. Så jag byggde den här första delen i aluminium, för det har jag flänsar till dumpventilerna. Och varför jag gjorde så här är för att du har ju stum V-bandskarv på det här Motion Racework-spjället. Så ska man ha ett stumt rör hela vägen därifrån och hit, då, alltså det här kommer ju liksom att leva runt lite grann. Oavsett hur jävla bra man sätter fast det så kommer det alltid att röra sig. Och därför är det stumt därifrån och hit. Och sen har vi här en sån PPF-klämma då som är vridbar och är ledad liksom. Den kan röra sig lite grann. Så då kan det där leva på lite grann. Sen har jag lagat ett fäste ner till chassi här då, så sitter med en gummikudde här också. Det är inte helt stumt monterat liksom. Sitter med en M6 gummikudde. Dumpventilerna kommer väl att bli rakt bakåt här sen. Och jag har en rackare här, vi ska se. Och det är ju också, nu är den här lite skitig, men det här är våran nya dumpventil som vi precis just har släppt, som vi har i våran webbshop. Det är våran tredje dumpventil som vi har ända sedan PPF började. Så de har gjort egentligen 3 olika upplagor då. Den här är jag ritat. Och den är 100% tillverkad i Sverige. Det är ingen kinesiskt skräp överhuvudtaget. Så att den är jag stolt över. Så de blir det i alla fall 2 stycken på varsin sida här. Där och där är planen. Så det kommer nog se jävligt maffigt ut det också. Sen här har vi också nedre tryckröre då. Det var till likadant där egentligen. Aluminium första delen. Det är också utav en anledning att den här flänsen som är uppe mot turbon, den har inte titan. Nej, men så var det i alla fall. Här ser ni ju, det ligger liksom en bit ifrån. Det är för att du ska kunna ha lite spelrum. För de här klämmorna så kan ju åka ganska mycket fram och tillbaks. Så bygger man det typ med 3-4 mm emellan sådär, så då är det färdigt inbyggt lite spel. Och det är lika med det där röret. Det sitter också med en gummikudde. Så det sitter en gummikudde här då som håller det och fixerar det så att det inte kan hålla på och fladdra på hur fan som helst. Lika som de andra vikttabsen som jag skar ut förut i plåt, så har Lundström skurit de här nu i titan då, med bocka och svetsa fast. Jag tror han filmar någonting när han skar det i titan också. Det blir, när du gör nästan vad som helst med titan, alltså sätter du kapskivan i det eller när du skär, alltså även fast han skär med vatten. Det blir vita gnistor. Det ser ut som tomteblås typ. Det är helt fruktansvärt märkligt, men så blir det när du kapar i titan. Så allting har jag kapat med bandsåg, för att sätter du kapskivan i det in i verkstaden, då börjar typ någonting att brinna efter 2 sekunder känns det som. För det blir som ett jävla gnistregn. Lite downpipes då i titan har vi fått på plats. Jag har inte svetsat något titan överhuvudtaget förut. Det här är min första outing. Så det var jävligt spännande att svetsa titan, kan jag säga. Det kommer jag snacka lite om när jag kör lite provbitar och skit, och när jag drar ihop luftfilterrörerna tror jag också jag filmar lite. Kommer snacka lite om det och vad det innebär i alla fall. Men så här vart det att se ut i alla fall. Vikten också är ju det egentligen den stora anledningen till varför man vill köra titan. Det har jag snackat lite också om i ett annat klipp som ni får se. För det är en jävla skillnad på vikten, kan jag säga. 4,5 tum ut här nere då. Det är 4 tum ut ur turbon på den flänsen då. Så jag gick med en snäv kort radie först här då för att få så mycket plats som möjligt mot torpeden egentligen och inte steka upp den. Sen kona upp det till 4,5 tum då. Och sen vart det ett bullhorn upp då bara egentligen. Så får se lite, eventuellt så kommer jag måste kapa av lite till av böjen för att inte riskera att elda upp hela jävla sidan på fronten så att den blir stekt. Det sitter ena sidans avgasrör upppunktat och på plats. Jag kapar hål i den här plåten. Punkta upp titan downpipen då. Så där blir det ungefär. Det var 4 tum ut ur klämman på turbon. Så det var en kort 100 millis böj först och sen en kona upp till 4,5 tum då, för att jag ville ha 4,5 tum ut. Varför det? Ja, för att det ser förbannat jävla mycket fränare ut med grövre. Och mindre mottryck. Även om jag inte tror att det är superstor skillnad, men det ska vara grovt. Så nu när det sitter på plats så har jag kollat vad jag vill ha wastegaten. Och det här, det är en stor rackare till yttermått, men den är inte superstor. Det är en Turbosmart Hypergate 45. En elektriskt styrd wastegate. Så ingen fjäder eller vakuumklocka överhuvudtaget. Den är helt elektroniskt styrd. Så den... Hej, vad gör du? Ska du vara med och berätta hur man ska göra? Eller vad? Ska du bara vara här och störa mig? Ja, i alla fall. Den här rackaren så kommer jag att hamna ungefär där någonstans. För att få absolut bäst kontroll på laddtrycket så vill du ha
uttaget i ytterböj så att säga. Jag börjar notcha in en liten rörbit här. Så den kommer väl att hamna ungefär sådär någonting. Kommer det att bli. Och sen ut här då så kommer det gå en brakbit och en böj ner här. Och sen bredvid avgasröret så kommer den ut sådär. Så ja, ska jag väl skruva bort grenröra och börja kapa ur för uttaget och punkta dit den här böjen. Får vi se. Nu har jag filat in det sista på den här wastegate-böjen då. Som ni ser sitter den nästan helt precis i ytterböj. Så det här kommer att bli superduper enkelt att få ner laddtrycket när det sitter perfekt i böjen. Och det vill man ju ha för att på vissa banor går det liksom inte att gå av linjen till exempel med något laddtryck överhuvudtaget nästan om det är en dålig bana. Så då, ju bättre du kan reglera laddtrycket ju större chans har du att komma ner för en dålig bana. Sen behöver man väl inte hålla på och fila in det här till all evighet heller, men det är liksom, det behöver inte egentligen vara något bättre än att ser man lite ljus igenom så är det väl okej, men får försöka hålla det så tajt så att man typ inte kan få in ett skägghår emellan i alla fall. Nu sitter både avgasröret och wastegate-röret på plats. Upppunktat. Som sagt, eftersom jag inte har fått min släpskoj nu. Vi ska inte ens börja och spetsa det där innan jag fått den. Men nu är det bara att göra samma sak på andra sidan då. Så jag tog bort den där plåten faktiskt. Och sen satt jag den bara rygg mot rygg med den andra plåten. Och kapa likadana hål då. Så ja... Jag ska börja med avgasröret då. Först få det på plats. Och det jag egentligen gjorde på andra sidan som det blir likadant här då. Det är att jag tog en 90 graders böj. Kapade av den. Försökte att sikta att den skulle hamna ungefär och träffa ner i hålet då. Det var väl typ så man fick börja då. Sen för att man ska få det likadant på den andra sidan. Man får ju ta lite mått typ här emellan. Köra med vinkelmätaren. Kolla lite sådär. Men jag skulle säga det absolut viktigaste måttet när du håller på, det är ta mig fan ögonmåttet. Alltså det blir mycket höfta en hel del och man får liksom bara chansa sig framåt. Ser det liksom schysst ut så är det ofta bra också. Sen tar man lite kontrollmått och att det blir skapligt lika på båda sidorna. Men det är liksom inte hela världen om det ska skilja lite grann. Man kommer aldrig att se båda sidorna samtidigt heller. Men ja, det kommer nog bli. Det blir nog jävligt nära lika på båda sidor. Här har vi en ihoppunktad downpipe nu. Så ser ni lite summa summarum vad det här innebär. 1,1 kilo. 1,1 kilo för hela downpipen. Jag tar bort den här så att ni inte tror att jag håller på att fubbar någonting. Lägger den där. 0. Tar en rostfri böj. Också 4,5 tum. Lägger i den. 1284. Chip tjoff! Det är en fördel egentligen med dragracingen och ha el-wastegates för att du får så förbannat bra kontroll över laddtrycket. Och det är viktigt. På just sådana här bilar som behöver ha väldigt lite laddtryck till exempel av linjen på ett kanske ganska lågt varvtal. Då kan vi öppna den där precis hur vi vill. Det kommer ut här då som ett screenpipe då bredvid det här bullhornet då från avgasröret. Försökt att få dem ungefär i samma vinkel då. Sen tändspolsfäste också som jag visar, så det har jag fått på plats också. Och det sitter ju på det nedersta ramröret lite vinklat in mot motorn som ni ser där. Så det kommer egentligen att gå
Från de här så kommer ju tändkablarna bara gå korta biten upp till grenrörarna. De 90 graders hattar på tändstifterna egentligen, så det blir väldigt korta tändkablar. Så det där har varit riktigt smuttigt, och nu när de sitter liksom bultade en och en så kan du byta en spole i taget om du vill. Har du det där billetfästet så då måste du skruva isär hela ditt rack då, beroende på hur det är gjort såklart, men det där var jävligt smidigt i alla fall. Bara skära ut en plåt och så steka dit den. Här under alla tryckrör och kylare och allt helvete så har vi fått dit lite mer grejer. Det är ju en torrsumstank och en V-bussburk till den då, så det är en Nukes kolfiber competition catch can eller vad fan den nu heter. Så den kommer vara ventilerad till V-bussburken. Torrsumstanken får inte gå till samma ventilation som motorn gör. Och motorn kommer ju gå med från ventilkåporna och ner hit i ramen till de här AN-svetsnipplarna som jag har stekit dit på ramrörerna. Så här kommer det gå vävesventilation och det går ju bak till den här tanken, men det visar jag i förra videon. Den måste vara separat från motorn så att säga. Det är därför man har gjort på det där viset. Här har ni, vad ska man säga, Helios-ramperna som sitter i de där 3 urtagen i fronten då, som ni såg i förra videon om ni kollar den. Jag tjatar om det, men ni som inte sett får fan gå tillbaka och kolla så ni får liksom big picture, fatta vad jag snackar om. Så här ser de ut, och det var ju provisoriskt ditsatt tidigare med ett svetsat fäste, men nu vart det ett billetfäste då som jag ritade upp så att man fick lite mer justermån. Så det är ett klämfäste egentligen som sitter runt det där 3D på fronten som vi visade tidigare. Så då kan du justera både upp och ner och vridningen så där. Sen har du ju i fästet som kom med från, ja vad nu fan de här heter. Så kan du ju vrida de här uppåt och neråt också. Så det finns egentligen full justermån på allt där nu. Sen bestämde vi oss för att köra lite dimljus också då. Och det vart en typ Camaro original liknande då. Men en LED-variant då. Så det lyser, det ser ut att vara exakt samma sorts lampa som de Helios-lyktorna. Så det var jävligt skönt att inte den ena lyste gulare än den andra liksom. Här ser det lite annorlunda ut. Och det är luftfilterröre från turbon som luftfiltret ska sitta på sen då. Så det vill jag få iväg en bit, för att här så kommer det att sprätta grus och vatten och allt möjligt när han ska köra street week och transport och i regn och ur och skur och snö och slask och allt möjligt vad de kan hamna på. Så därför vill jag få iväg det här luftfilterröret en bit, så det här sitter det mer skyddat. Det är också titan och det är gjort i pie cuts som ni kan se, eller ryssböjar som det heter på svenska. Och ja, det där tog en stund att säka ihop, det kan jag säga. Det där var typ det första riktiga jag stekte ihop, så det var lite typ trial and error så att säga med titansvetsning, eftersom det var första gången jag provade på det. Men det var faktiskt nog jävligt bra tror jag. Det går nog inte att göra ett luftfilter dyrare än på det här viset. Jag tror det var billigare gjort det i billetfräst aluminium. För helvete vad länge det tog att kapa alla bitar och stå och liksom preppa allting. För med titan är det så förbannat viktigt att du gör rent allting och liksom mycket gas också. Väldigt mycket gas. En stort rör och massa skarver läckt överallt, så jag fick ha rotgas så att det bara pyste. Luktar argon inne på hela PPF här. De här grejerna var jag här förut, men här har det kommit hit en liten attirall till, och det är det stora drickar- och rökarpaketet som jag pratade om. Så är det en billetfräst liten fin manik här då som jag har sänkt ner faktiskt Biltemas fina mugghållare som de säljer. Så kan man ju ha lite grejer man ska ha med sig på transporten så att säga då. Så här bak sitter det dubbla USB-uttag då för att kunna ladda iPhone och iPad och vad det nu ska kunna ha med det. Och sen ett SIG-uttag då för till tändaren. Så ja, det sitter där. Den här, vad heter den, V-bussburken eller vad man kan kalla det, så den kommer att gå till växellådan. Jag kommer att gå från växellådan här och sen en 90 graders koppling in i botten. Så det som ventilerar ut från växellådan så kommer gå in i botten och fylla upp under repan, och sen när du har stängt av då kommer det rinna tillbaks i växellådan igen. Tor då på Nuke Performance, och han gör så jävla fina grejer så man stoppar ju mer än gärna dit hans prylar. Vi säljer alla Nuke-prylar också i vår webbshop, men det visste ni säkert redan. Om allting går som det ska och alla andra firmor med lackerare och pulverlack och allting, om de gör det de ska i tid, man slipper stå liksom och vänta på dem att det ska limma där. Så då finns det en jävligt liten risk för att vi faktiskt hinner till Tierp. Det är planen. Ja, det där var väl ungefär vad jag kunde erbjuda i den här videon. Det som kommer att hända nu så är som sagt bilen kommer att plockas isär i molekyler inom en väldigt snar framtid. Då så kommer det att helsvetsas alla fästen. För bara karossen är avlyft så kommer även Mats Tolander hit. Jag vågar säga Sveriges bästa bilplåtsknackare. Han har ju bland annat byggt
allt plåtjobb på Johan Erikssons Charger som har vunnit hur jävla mycket priser som helst. Det är bra att ha en sån kompis när man ska ge sig in i plåtbitsbranschen så att säga. Han kommer hit med sin slaghammare och så ska vi rikta till karossen och fixa till den så att den blir så bra som den kan inför lack. Jag har varit köpt lite tenn också så vi ska tennspackla lite. Och det kommer att komma med i nästa video. Ni kommer även att få se, jag ska försöka få lite timelapse och sånt filmat från när vi pulverlackar chassit. Och ja, det är inte långt bort till så att det är lack på bilen heller och slutmonteringen börjar. Men det finns förbannat mycket att göra just nu så det kan hända att det blir lite svårt med filmfronten. Men vi ska försöka filma så mycket det bara går. Men nu när man ska knyta ihop påsen, det ligger på kan man säga. Klockan är ju liksom typ 12 nu när som helst. Och jag ska bara hem och sova hit klockan 6-7 imorgon bitti. Börja riva isär allting. Det finns ingen tid för bilat. Men tack för att ni tittade och snälla kommentera, gilla, följ oss på Facebook, Instagram och subscriba på YouTube. Och dela videon, få lite spridning på den här skiten så att vi liksom kommer igång på riktigt. Kommentera gärna och skriv vad ni vill se mer av. För det här är ju sin sak, men det här är ju inte det vi bara kommer hålla på med liksom byggfilmer alltihop, utan snart drar ju racesäsongen igång. Det är bara 2 veckor kvar tills vi ska på Tierp med Chevellen för första EDRS-tävlingen. Det är bara 2 dagar så det blir som ett test för oss. Hoppas att den tävlingen blir av. Det var väldigt få anmälda hittills, men det är några dagar kvar till sista anmälningsdagen. Men då kommer vi att vara på plats och Simon kommer vara med och filma och vi ska försöka få Ertan att snacka lite igen framför kameran. Kommer ni få vara med på Tierp, det är planen. Så det kommer komma sådana race-videos också. Som sagt, vill ni se mera bromsningar eller vad vill ni se? Och sen om jag svär mycket, ja det får ni fan ta för jag orkar inte anstränga mig. Så är det med det. Tack och hej!